Hej på er alla. Nu står vi här i Jönköping, husbilsmässan. Och det är, vad är det nu? Det är fredag kväll är det, ja. Mm. Så vi har varit här i 3 dagar nu och gått runt. Tänkte vi skulle filma lite omgivningarna här. Det är jättemycket husbilar här och även husvagnar förstås då. Men här där vi är mest bara husbilar då. Så vi tittar runt lite på omgivningen här då. Ner mot Vättern. Upp här. Det är jättemycket folk här då. Så att ja, det har varit kul. Man har gått mycket, sett mycket, träffat mycket människor har gjort. Trevliga människor. Sprungit in och ut i husbilar. Ja, titta på fina husbilar. Dyra, lite billigare, stora och lite mindre. Det har varit kul. Ja, vi promenerar runt lite nu. Kommer vi ner till område 2 tror jag det heter. Det är fortfarande massor med husbilar här då. Det bara fortsätter. Fin utsikt här över Jönköping och Vättern då. Nej. Som sagt, det är massor här med husbilar. Otroligt mycket. Ja, med husbilar så långt ögat når. Men du, många det kan vara här. Får vi nästan göra en gissning. Vad tror du, Annika? Flera tusen lär det väl vara i fall. Alltså raderna tar aldrig slut. Känns det som. Just det, här uppe är våran sida. Här borta i mitten står vi. Så nummer 4 härifrån. Ja. Precis. Så att det tar aldrig slut som sagt då. Jag tror att man ser ingen slut där uppe i alla fall. Det är jättemycket alltså. Otroligt mycket. Vi går ju runt här. Vi är på väg till Tobefesten då. Så nu går vi ner lite och tittar på området. Där fick Annika syn på Arvingarnas husbil. Så att jag tror inte att de är där i och för sig. Men hon skulle gå och kolla. Så att ja, här är det lite serveringar och grejer på dagen. Lite musik har det varit här. Och himla fint. Fint område är det. Så det är lite på baksidan då av en av de stora hallarna här. Och där kommer Annika också. Hej! Hej, hej! Fick du någon bild på Arvingarnas husbil? Ja, ja. Men de var inte där va? Nej. Där någonstans i det här tältet här bakom. Som ni ser här nu. Där är det Oktoberfest. Så det lär det vara lite livat. Vi ska gå dit om en stund och titta lite. Kanske ta en öl eller något annat att dricka. Ja, börjar lugnet läggas här vid mässan. Så nu väntar alla på Oktoberfesten. Eller något annat spännande. Så det finns ju någonting för alla här. Det här är ju... tror jag väl en av de minsta husvagnarna jag någonsin har sett, tror jag. Den är väldigt lätt och liten och smidig, förmodligen. Så, men det är inte så mycket utrymme på andra sidan. Men det passar säkert någon. Så att det finns lite av varje här. Och där står husbils Annika. Hon har nog tagit kvällen nu. Ja. Vi var ju där för några, det var ju onsdags vi var där tror jag. Pratade med henne lite och fick köpa boken som hon signerade till oss. Det ska bli spännande att läsa. En inspiration för oss alla. Det är bara husbilar. Hur långt man ser här så... flera rader. Här borta står Patrik och Monica med sin fina Morello. Som vi känner, Karavanhallen Södertälje. Supertrevliga. Har hjälpt oss med våra husbilsaffärer, min och Annika. Så vi är jättenöjda med dem.
Och de har själva en jättefin Morello då, som de har köpt nyligen. Som vi har fått en titt i utav Patrik. Här är de. Just det, där nere är de ja. Hej! Där står du! Vi är ute och filmar med vår nya kamera. Så vi också kan göra lite YouTube-filmer nu. Som vi har längtat efter. Jag vet, det kan man. Ja, de har vi ju pratat med också. De var, de var också trevliga. Vi har ju tittat mycket på dem också. Ja, de har alla tittat mycket på. Ja, de har ju haft en fruktansvärd otur. Så jag hoppas verkligen de får mer tur i framtiden här nu. Ja, här är morgondagens lotteri. Ja, får vi se om vi vinner då. Klockan 12 var det va? Ja, det ska bli spännande. Vad sa du? Ja, den är vi sugen på. Jag kan reservera för mig. Det kan du skriva Annika på. Det tar vi. Ja, det låter bra. Det tycker jag. Vi väntar på att oktoberfesten skulle öppna. För vi har inte varit där någon gång. Klockan 7. Ja. Har ni varit där eller? Nej, vi körde ju live igår när den satt igång. Ja, okej. Vad skulle ni göra idag med så? Nej, inte vi. Det var någon annan idag. Okej. Däremot imorgon klockan 3 i Monten kommer Tobbe och köra live. Okej. Så då kan vi komma dit. Okej. Då kan vi gå och kolla. Ja. Se vem det är. Och jag vet inte om det är någon man har sett. För man har ju sett så mycket på YouTube. Men man lägger inte alla på minne liksom direkt. Han gör ingen filmer just nu. Nej. Han gör okay. Bara lives. Han är den som spelar. Okej. Okay. Han har varit med på Annikas träffar. Ah, ja. Okej. Okay. Ja. Det blir jättebra det där. Nu ska vi uppsöka en toa innan. Vi ska gå ner på oktoberfesten. Ja, vi kanske... Vi går till hotellet. Ja, jag sa fel. Jag menar ju husbilen. Precis, det är vårat hotell också. Fast det står där borta. Vi kanske ses här då. Ha det gott. Ännu mera vyer här. Från mässan här. Elmia. Det är ju otroligt mycket folk. Mycket husbilar. Jag tror aldrig har sett så här mycket. Möjligtvis på film någonstans. Och det här är otroligt. Och här nere live. Riktigt häftigt. Och mycket att se på. Imorgon blir vi inne på mässan. Imorgon jag tänkte vi skulle ta med kameran in då. Våra nya. Som vi försöker lära oss. Göra lite filmer av. Förhoppningsvis kommer det att bli okej att titta på. Det får vi hoppas. Ja, det duger. Ja, det får vi hoppas. Ja. Vi är så kreativa, vi har kul. Skapa lite minnen. För de som vill se. Som sagt va. Men nu ska vi gå till husbilen nästan. Sen blir det oktoberfesten. De har inte öppnat ännu. De öppnar klockan 7 och jag tror inte klockan är mer än 6:30 nu då. Så att vi återkommer. Så, nu sitter vi här och laddar lite för att besöka oktoberfesten då. Som vi aldrig har varit på heller då. Så det kan vara kul att se. Just det någon gång vad det är för någonting. Och då tar vi väl och tar en liten drink här innan. Det är ganska skönt ute nu. Det är, jag skulle tro att det kanske är runt 18. Vad kan det vara Annika? 18 grader, 19 kanske. Vi har i alla fall bara shorts på oss och t-shirt. Så att, så det, och vi fryser ju inte i alla fall, eller hur? Nej. Så det tror jag blir, kan bli en trevlig kväll. Då får vi se hur det är då. Och som sagt, imorgon är det lördag. Det lär ju vara kanske som mest folk här då, misstänker jag. Eftersom många kanske bara åker ner över dagen också då. Så att det blir väl lite av en final imorgon då kanske. Imorgon ska vi också passa på att filma lite inne i hallen då. Eller hallarna ska vi säga. Det finns ju så mycket fina husbilar att se. Så att det är svårt att hinna med allt. Men vi får göra ett försök imorgon i alla fall. Och nu som sagt så laddar vi lite för att besöka oktoberfesten då. Som är om en cirka en halvtimme eller något sånt. Så vi kanske ses om en stund. Okej! I'm not the same.
På oktoberfesten. Men nu har vi ju testat det också. Nu börjar kvällen och natten sänkas över mässan här. Och vi traskar väl bort till våran husbil. Kanske ta lite snacks, kanske en drink, kanske ett glas vin. Jag vet inte vad vi tar. Kolla på en film eller något. Det var kul att prova på i fall. Eller vad säger du, Annika? Ja. Du är med mig ja, i alla fall. Ja, jag tänkte bara visa på YouTube att Annika är med. Ja, jag håller i kameran. Ja, men det var väl kul ändå, eller hur? Mått har man ju gjort i alla fall. Som sagt, va? Man kan ju inte säga något först man har provat. Jag vill prova på lite oktoberfest så här i september på mässan. Men nu blir det nog lite kvällsmys och lite film kanske. Då får vi se vad som händer imorgon. Imorgon är det lördag. Kanske vi filmar lite inne på mässan ja. Lite husbilar och grejer. Så vi hörs. Vi säger godnatt för nu. Godnatt säger vi, Annika. Ja, godnatt. Godnatt. Tack för idag. Tack för idag. Hej igen. Nu är vi här. Dag 4. Husbilsmässan. Nu börjar man nästan bli van att hitta här. Eller hur, Annika? Ja. Lite grann i alla fall. Det lär ju vara mest folk här idag i alla fall. Eftersom det är lördag. Det är mycket redan nu. Ja, det är mycket redan nu. Ja. Vad är klockan? 20:10 eller 10:30 eller något sånt. 10:11 förut. Jaha, ja. 10:11 kanske nu då. Precis. Va? Åh, här träffar vi på Beganta. Hallå! Ska jag stänga av den här? Ja, influencerhörnan här på husbilsmässan. Där är vi. Nu väntar vi på dragningen här så att får vi se om vi vinner någonting på lotterna. Lyckades ju vinna lite också, eller vad? Här har vi Annika. Vi vann ju lite där. Ja. Fick någonting till våra lykter. Ja, som har ljus i. Precis, ja. Jättekul. Ja. Träffade lite folk där som vi känner igen från YouTube. De kanske inte känner oss än, men det var kul att se dem. Vi ska prata lite om allt möjligt. Så att, och det är väldigt mycket folk här idag kan man säga. Det är lördag idag så att då är det många som är här över dagen också bara. Så det är roligt. Ja, nu fortsätter vi att gå, Annika. Se vad vi hittar. Se om vi hittar lite husbilar att filma idag. Så vi går in här. Det gör vi. Som sagt, va, mycket mer folk idag då, som det är lördag. Det här var det lite svalt va, i alla fall. Jag har haft jättetur med vädret här nere. Alltså, vi har haft sol varenda dag. Det har varit, har det varit som mest 23-24 grader alltså. Varmt har det varit. Jättevarmt har det varit. Så vi ser om vi hittar någonting här. Det är som sagt var
Och allra flesta märkena är väl representerade. Kartago till vänster. Ja, Kartago, det är fina husbilar. Tänkte försöka filma lite i några husbilar också, men det är ju ganska mycket folk och trångt, så det är inte säkert det går på alla då. Men vi ser om vi hittar några som vi tycker är trevliga. Vad är det här för något? Är det hobby det här eller? Nej, Frankia, det var ju de du gillade. Eller ja, det gillar vi båda två. Det var en Frankia vi tittade på i förrgår, tror jag. Och fastnade ju för. Den var jättefin. Jag tror den heter Platin, den vi tittade på. Var det inte den, kan? Jo, det var det. Ja. Så jag vet inte om det är det. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det är Mercedes i den där. Jag tror det är Fiat i den där. Men vi vill ju helst ha, ja, Mercedes, Ford eller Man går ju bra också. Men absolut inte Fiat. Här är Platin, det var den vi tittade på, Annika. Den där? Ja. Det måste ha varit den. Jag känner igen namnet. Kan det ha varit den här, Annika? Är det tomt? Kan vi gå in och vi ser om det är en massa folk här. Ja, vänta. Är det den? Ja. Ja, just det, det var den. Ja. Jag sa ju det. De här fäller man ju ner bara. Och får föra ut den. Sen ska det vara någon lounge. Du får lyfta upp med den. Det ordnar vi, Annika. Du vet, allt går att lösa. Här är det som vi gillar. Det är inte så många modeller och tillverkare som har sådana här lounge. Eller vad man ska kalla det för. Jag tycker det här är jättefräscht. Vad säger du, Annika? Här sitter. Ja. Jo, men det här fastnade jag för. Jag gillar den här alltså inredningen och planlösningen. Ja, jag ser det. Här är en tv också som förmodligen skjuts ut där då. Det här är bilen. Det är bara att vi ska vinna på lotto först då. Sen har vi ju möjlighet att köpa den här. Ja, den är jättefin den här. Alltså. Den har allt det vi vill ha. Faktiskt. Riktigt fräscht. Sen skulle man kunna ha det. Ja. Glaserna, ja. Och lite vitrinskåp där, ja. Precis. TVn här. Ja, men så, jag törs inte dra. Nej, men det förmodligen ska man kunna dra ut den där. Om det är någon spärr där. Det är inte värt vi rör det så går sönder något. Det vill vi inte ha. Nej. Vad heter den nu då? Frankia Platin. Den verkar ju som sagt ha det mesta. Duschen är ju himla fin också. Separat förstås. Och sen sovutrymmet här fram då. Vi är fortfarande på den här Frankian då. Platin. Kolla lite garaget. Ja, det är inte super super stort, men det är inte litet heller. Så det skulle ju räcka för våra behov, eller hur? Ja. Absolut. Och sen det som är kul på den här tycker jag, det är att man kan öppna bak här. Det är som en bagagelucka. Ja, och det är inte så många husbilar som har. Så att man kan bara lyfta upp den som en vanlig bagage då. Lättare att kanske komma åt grejer om man har staplat det lite. Så är ju de vanliga luckorna då, förmodligen. Öppna den där för att se vad det är. Om det är någon el kanske, eller ja, det är lastutrymme. Ja. Himla fräscht. Där nere, vad kan det vara? Kan det vara toa? Nej, det var inte där, va? Nej, just det, det är ju sådär, ja. Att man har en vattenslang, ja, och sen har man en annan slang som förmodligen är till gråvattnet, gissar jag. Mm. Utan att veta, men jag gissar det. Utedusch brukar det där vara, så man kan duscha av sig ute utan att börja gå in. Den tror jag, även om den är låst kanske. Det där tror jag är för toan, men ja, det är vanliga sätt. Ja. Och vad ska det här vara? Kan det vara gasolen? Tror det. Nej, det har det nog inte. Det var något annat utrymme, då kanske gasolen var på andra sidan. För jag tror inte att det var fast tank på den här, va? Tror jag inte. För det här borde ju vara... Ja, det är vanligt. Ja. Eller diesel. Ja, diesel måste vara. Bensin lär det inte vara. Mercedes. Ja, Mercedes, ja. Det hade vi i våran Bursner förut, Mercedes. Fruktansvärt trevlig motor. Härlig att köra. Det där borde ju vara gasolen, ja. Precis. Det här stora här tror jag är lastutrymme bara under dubbelgolvet då.
borde det vara. Ja, det är det ju. Bra lastutrymme. Ja, den här är en av de favoriterna för oss i alla fall. Finns ju som sagt var jättemånga. Ja, det kan vara yttre gasoluttag. Borde det vara eftersom markisen sitter på den här sidan då. Som sagt var. Jättefin. Ja, Annika, det här är väl det som många vill ha. Concorde med garage för att ta med bilen på resorna. Otroligt fin husbil. Stor, jättestor och lyxig. Nu är det ju så att någon har tydligen köpt den här, så man får inte gå in i den här längre. Vi var inne i den här i onsdags tror jag det var, men då filmade vi ingenting. Och sen var det väl igår vi gick förbi här igen, då var den såld. Så då har de låst den, kan man inte gå in och titta. Så att en riktig bjässe. Sen är det ju ett Bamsepris också då naturligtvis. Men fruktansvärt fin husbil. Till och med det står att den är såld där. Ja. Precis. Så du måste ha sålt den här på mässan. Men det är ju kul. För den som har köpt den är det ju kul, Annika. Eller vad säger du? Vi var in här i, jag sa det att vi var in här i onsdags tror jag. Och kollade i den. Så den var så himla fin. Alltså det, ja, det är riktigt, riktigt lyxig. Trevlig. Den är ju Bamse och säkert köra också. Men nu är det ju jag som kör mest, eller hur Annika? Så då är det inga problem, eller hur? Nej, nej, då kan vi köpa hur stor bil som helst. Ja, det är tur man har C-kort också då. Så man får köra en sån här Bamse. Nu går vi vidare. Va? Ja, nu stänger vi av lite. Går ner. Vad sa du Annika? Nu är vi i halvbet, tror jag. Ja, nu är vi i halvbet. Här är bland annat pilot tar här. Le Voyager. Också. Så att ja, det finns lite att titta på. Håller på att snubbla också. Ja, på mattorna, det vill vi inte göra. Som sagt då. Ja, det finns ju liksom alla varianter. Det finns. Ja, det är det. De har inte vi så, de gillar inte vi så mycket. Det är mycket liksom. Det är både plåtisar, stora husbilar, helintrigerade, halvintrigerade. Och husvagnar finns det ju naturligtvis också. Så det är inte så mycket som vi tittar på i och för sig. Men det finns. Ja. De verkar ha sålt mycket här på plats. Ja, för det sitter skyltar på en hel del att de är sålda och rör ej och så vidare. Nu kommer tydligen in på husvagnar här. Det är Kabes stora avdelning. De har ju både husbilar och husvagnar förstås då. Det finns ju också en hel del modeller att välja på. Faktiskt. Vilken kör du helst, Annika? Våran bil med en husvagn eller våra husbil? Ja, du kör hellre husbilen. Ja, vad skönt att höra. Nej, jag skulle inte vilja ha husvagn. Av många skäl, men det, om som gillar det så är det ju fantastiskt. Så är det. Nej, nu har vi passerat. Ja, nu har vi passerat genom husbilen eller husvagnarna. Nu går vi vidare mot. Så det är husbilar här borta då. Det är väl Kabe här med tror jag. Som sagt, va. Ska se vad vi hittar. Och lite tillbehör härifrån Kama. Finns ju allt till husbilar här. Campingliv. Nu kommer vi in i någon annan hall här. Vad stod det där? Deva? Hall Deva. Vad sa du? Morello? Ja. Ska vi ta rulltrappan ner eller? Då kan man gå in på restaurangen om man vill. Så ska vi inte göra ännu i varje fall. För sen ska vi nog laga mat i husbilen idag. Ska vi nog göra. Här har vi ju det andra flaggskeppet tycker jag då.
Concorde är ju ett av dem och sen har vi ju Morello nu då. Fantastiska husbilar. Med också fantastiska priser ska vi väl tillägga då. Fast de är väldigt, väldigt fina. Det är sådana man verkligen vill ha. Eller vad säger du, Annika? Det skulle inte vara så dumt. Nej. Så här står ju de då, Morello. Hela modellserien tror jag. De har massa olika modeller också förstås. Tänkte du ta en bild eller? Nej. Ja. Ja, det är ju en av de finaste faktiskt tycker jag, husbilarna. Om man tittar på helheten och inte behöver tänka på pengar. Ja, fan, sen har det här är nog konstigt. Är det en båtbil eller som de kör in i garaget på en Morello? Den perfekta tillbehöret. Ska vi ha en sån här? Det ser ut som, den kan nog både gå i vatten och på land, ser ut som. Jag misstänker det. Ja, det är ju häftigt. Och här är Morello sin lilla bas då, kanske med säljare och informatörer och så vidare. Ja. Här är inga problem med lastvikten i alla fall. Kan jag inte tro. När vi är vid Knaus här, husbilar. Står bredvid Morello här. Se om man kan kika in lite. Och singelbädda där, ja. Dusch. Ja, jag kan gå ut igen. Det var lite trångt, men det är så. Så stort garage faktiskt. Så den är nog rätt stor när jag skulle gissa att den är närmare 9 meter. Vad sa du, Annika? Den är fin den med. Absolut. Men vet du vad jag såg? Vad fint det är. Tror du det var Merca i de här? Lite lyxigare och lite dyrare. Ja, vad säger så. Trodde jag. Men det behöver det ju inte vara naturligtvis. Det här är någon annan variant. Lite mindre. Ja, det är det, ja. Men det är ju en knas. Ja. Jag trodde du tyckte du pratade om Bursner. Ja, men den var så i Bursner. Ah, ja. Det var ju lite annorlunda lösning. Så man höjer upp taket så där. Ja. Okej. Gick Annika in och kolla lite här. Jag tror det är McLewis, tror jag de här hette, va? Jag måste kolla. Ja, just det. McLewis står det. Ford-motor. Hur var den inuti, Annika? Ja, det var Queensbedden. Ja, Queensbedden, okej. Okay. Ja, det finns ju någon som gillar det. Vi gillar ju helst långbäddar då. Tycker det är skönast. Det är långbäddar, det kanske är samma modell med långbäddar. De här ligger ju betydligt bättre i pris då, om man jämför med Concorde. De här. Det här passar nog oss bättre. Då behöver man inte vinna på lotto då för att köpa förmodligen. Ser ut att vara, ja, helt okej. Okay. En separat dusch. Mm. Ja. Sen kan jag inte, jag stänger det för kort. Får be mig stänga dörren varje gång du ska duscha. Ja. Och så är det långbäddar då. Vi ser hur toan ser ut om vi får med den här också. Ja, ordinär toa. Fönster på toa i och för sig. Det är inte alla som har. I och behöver man inte fönster där, men det blir väl lite ljusare. Kanske lite trevligare ut. Och så långbäddar då. Då. Det är ju i och för sig schysst. Ja. Ja, det är en maxfan sitter här i taket, ser jag. Vi har ju haft AC då, det tycker vi är bra. Så då måste man ju ha ström. Nu är vi inne i, det var också en McLewis, va? Ja.
Det är så många märken som man... Där är en kvinnspel. Men de har tvn där uppe. Ja, tvn där uppe. Kyl och frys då. Det är väl Tetford förstås. Stor spegel och trumagrejer och en överpanel. Och... Jag tror de var 7,45 den här. Ja, separat dusch då förstås. En toa. Toa har vi här. Ja, skillnaden är väl att det är Queen's Bed här då. Mm. Men. Fast det är mer utrymme här. Ja, precis. Så. Då går vi ut igen. Så fanns det ingen, inget steg här. Det kan ju vara bekymmer för vissa. Eller hur, Annika? Ja, som har korta ben. Ja, som har korta ben. Ja. Ska vi se vad vi ska nu någonstans. Vad skulle vi någonstans? Campingvaruhus hade vi tänkt att vi skulle gå förbi. Kommer inte ihåg vad det låg exakt. Det står nämligen inte på kartan heller. Här är några kändisar. Den är såld. Har ni köpt den redan? Va? Jag står ju såld på den här. Det kostar 1,8 bara. Jaha. Det var taget. Så här på stället. Jag har tagit på den där. Jag skulle tagit fram på den där med Franken. Ja. Franken. Jag tror den hette Platin, va? Mm. Vi tyckte vi var en sväng till där borta och filmade lite. Vi tyckte den var himla bra. Ja. Här är lite otäckt. Ja. Om du ska öppna den här liksom. Det är en fjäder här. Så fjädrar den tillbaka. Den här jäveln skulle släppa, vet du. Då får du den i ögat eller i huvudet. Och dörren slår sönder bilen. Så när du köpte den här, då ingick det kampanj. Ja. Jaha, det är kampanj här. 1800. Men då kommer vi över till er sen. Ja, visst. Kampanj. Så att de kör ner den här till er nu då. Ja, så ni behöver bara flytta. Nej, men de lämnar ju sin här och tar med sin här hem. Ja. Härligt. Vi är på väg ner till... Letar efter campingvaruhus här och det är mitt i lunchtid här så alla ska äta nu så att det är en superkö här. Men vi tänkte äta i husbilen sen då om en stund. Men man kan ju äta här då om man vill, men det verkar fullt överallt. Eller Annika? Vi satt ju längst in där för 2 dagar sedan och åt taco-buffé som var helt okej. Vi ska in i hall C här om vi hittar den här. Där ska jag väl campingvaruhuset vara, bland annat. Jag tror även Biltema var där nere om man är intresserad. Så att... ska vi ta oss ner här. Vi ser. Som sagt, det är jättemycket folk i alla fall. Annika, var det till höger här, eller? Ja, rakt fram här, ja. Precis. Mycket sådana här tillbehör och grejer här. Faktiskt. Jag tror att det ska vara framme då, lite längre fram. Så, nu har vi hittat campingvaruhuset här ifrån. Vi går in här och det är också fullt, som överallt, sen vi hittar någonting. Ta oss fram här i folkmassan. Som sagt, och det är mycket folk idag. Bra mycket mer än tidigare dagar i veckan. Gräsen. Så. Hej och
tack. Tack för att du fick komma. Mm. Följ inte med oss hem. Nej. Som de säger i spökjakt. På spökjakt. Ja. Vi ska åka till vänster där. Var. Ja, ska ni efter dem. Det står ju bilar här också. Det här är ju vanlig parkering. Ja. Fullt med bilar här utanför också. Så kul att veta hur många. Fast det är nog många som har åkt redan här ute också. Ja. Det var ju proppfullt här ute med. Ja visst. Men det var någon som hade lagt ut på någon Facebook där då, att de uppskattar runt 5-6 tusen bilar. Husbilar. Ja. Och vagnar också då eller? Ja, jag vet inte om det bara var husbilar. Det kanske är husvagnar också. Ja. Det är möjligt. Men det är rätt mycket om det. Det är mycket folk också. Oftast åker man ju fler än en i. Så det blir några människor. De dirigerar. Ja, det är ju öppet idag. Ja. Mm. Det är sista dagen. Här är ju sådana som kommer som har en dags. Kommer du och dagen, ja, ja. Precis. Ja, men jag tror högsta trycket där inne var igår. Ja, igår var det mycket. Lördag. Mm. Jag har aldrig sett så mycket köer. Vi var inne på det campingvaruhuset vi skulle besöka igen. Ja. Det var ju bara att gå ut för att köerna gick ända till ingången så till kassan. Ja, det var mycket. Ja, det var jättemycket faktiskt. Så, nu är vi på väg ut här. Ja. Hej och hej.